Tobias Broström heter jag. Har arrangerat och bearbetat orkestersatsen kan man säga. Och går från då 16 pers istället upp till 35-40 som det är här nu. Hur går man tillväga när man gör det här? Man sätter sig ner och tittar man på materialet så tänker man, var fan ska jag börja? Man plockar in materialet. I det här fallet tog vi materialet från Stockholm då, fick vi ner. Och så originalet då. Sen blev det lite sudoku, som sagt, verkligen korsordslösning. Så här. Hur ska vi få ihop det här? För att jag ville ändå behålla hålla mig så nära som möjligt till originalet. Samtidigt så hade vi kravet att vi skulle hålla oss efter Stockholms version. Och Stockholms version hade gjort tvärtom. De hade bantat ner 16 till 12. Vad är det ni gör här idag? Nu kör vi en genomspelning på rubbet här för att se om noterna stämmer så att säga. I och med att det är en rätt kort repperiod sen när det väl sätter igång så att materialet är liksom, det är fixat och färdigt liksom. När man sätter igång så att ja, än så länge har vi spelat igenom första akten och allting stämmer på ja, några små detaljer och någon ton här och där, men annars så funkar det bra. Tack och lov. Jag heter Josef Redin, jag är dirigent. Hur kommer arrangemangen skilja sig jämfört med till exempel i Stockholm? Ja, nej, men det är framförallt det att det är en stor orkester. Alltså en 40-manna orkester istället för 12-manna. Så att det är ju en helt annan klang liksom. Sånt som man då får göra på syntar och mycket piano. Det kan man nog lägga ut på stråk och träblås. Och... Har du sett föreställningen? Jo, jag har sett den 4 gånger faktiskt. Och det är en väldigt bra uppsättning. Hur känns det nu när du själv ska dirigera? Det är jätteroligt. Det är ju en gammal klassiker. Men jag känner mig trygg med att det är en bra ensemble, fantastisk orkester och jättebra huvudroller. Så att det kommer att bli bra. Hur är det att arbeta med sånt här klassiskt material? Det är skitkul. Dels är det en stillstudie i de här klassiska låtarna från 20-30-talet. Det är en jukeboxmusikal, precis som Mamma Mia. Liksom. Det är ett hantverk bakom det här. Alltså, det är som det ska vara, så att säga. Så jag har också fått gå in med mycket respekt i materialet. Jag har inte gått in och ändrat något för att jag tycker att det ska vara si eller så. För att, utan det är liksom att behålla det här originalet har varit liksom... Det ska klinga så likt som möjligt. Till det här. Bra låt, Anna.